han leva ut i hundrade år. Ja, vi vill gärna ha bältena tillbaka, ja, så vi inte förstöra dem. Ska vi nog kunna ordna. Och vi rekommenderar skarp försiktighet om du använder kniv. Ja, det ska jag. Ska se, jag ska fullt bälte på. Kommer ni på den där knuten? Ja, precis. Jag skulle ju fråga dig. Vi hade lite kul när vi gjorde den här. Vi spårhundade iväg lite grann. Gjorde ni väl inte? Ja då. Lite ner på vart gränsen för overkill går. Vi är hyfsat säkra på att vi passerar den. Ja, någonstans vid död går gränsen för overkill. Ja. Okej, roll. Den går vid vägen, det är där gränsen går. Vi måste påpeka också att Dan är med på den här också. Ja. Men han kunde inte vara här idag. Nej, nej. Så ett bälte till för att bara knyta ihop. Vi vill bara påpeka att du fyller 30. Mycket presenter. Mycket presenter. Kan jag vända på den? Jag skulle nog låta den ligga som den ligger. Nej, jag får att den är fram vält upp. Hur sa du den? Glång, glång, glång. Ja, det är så. En kniv. Så på ner på. Nej. Så där. Jo. Du har fått det här bort sidan för sig framme. Som sagt, vi funderar på vad tjänsten för overkill då. Yeah. Oh! Det var ju så här att ja, vi funderar var kan vi. Den där är bara hänger tillbaka. Okej. Okay. Du hänger upp och ner. Nu har du den tutet för dig. Ja. Vi funderade på vad en docent i psykologi med en flickvän i Stockholm kunde behöva. Då var det, funderade vi på att köpa en flygbiljett, men det är inte pengarna som är ditt problem. Och så det är tänkte tiden. Vi att... det är tiden. Vi, visst, det är tiden som är det viktiga. En liten sån här nyckel till. Så man skruvar upp den, fan vad häftigt. Ja. Du som kunde det här. Det kan vara så roligt.
Det som är precis. Det blir lite Bergman-stämning så här. Hänger och tockar på väggen och ger skitbra. Tusen tack! Vad fint att vi har såhär tysta stunder och inte har att säga varann längre. Kom inte och lyssna på klockan då. Nu blir det varmt. Det var en jävla utmaning som drack. Som sagt, vi tänkte en flygbiljett är inte riktigt vad du behöver, utan du behöver nej, mer tid. Ja, precis, precis. Ja. Tusen låt mig gissa, var det Dan som byggde? Dan. Nej, det var faktiskt vi som byggde upp den igår. Vi hade väldigt kul. Ja,